styrka i armen för att du aldrig förstår. Ja. Det här är ingen liksom för att... Jag tror steg ett är inte att börja bygga själv. Steg ett är att dela med den där. Visar man gör den. Teoretiskt. Och prata kanske att man har först liksom super, att man kör superledaren som vanligt här. Någon superledaren skulle också kunna tänka mig. Sen att man testar och bygger något tillsammans. Alltså, det är bra med byggmoment. Och det är svårt liksom att få den. Ja, det är samma sak. Vad vill jag glass skulle kunna vara? Mm. Och det var det. Så att man gör glass tillsammans och flera av dem här. De vill ju också se ett resultat och att de blir effektivt. Alltså de vill.